Gratismatchen till förmån för Barncancerfonden imorgon tisdag. Anton Kobylak Berglund möter Borås. Vad måste ni göra bra i den matchen? Vi behöver sätta ihop en lika bra match som vi gjorde sist där nere. Och då var vi på bortaplan. Så det gäller att ta hand om deras transition-anfall och vinna returtagningen. Ni kommer senast från en ganska tuff match nere i Norrköping. Vad lärde ni er av den? Ja, vi fick en liten. Vi hade vunnit 5 matcher innan den i rad. Så, och den här matchen fick vi lite av ett wake-up call. Så vi lärde oss att vi måste vara redo varje match och inte ge efter någonting. Borås basket, många skyttar där, många som gillar att göra poäng. Är det någon särskild man måste hålla koll på där? Ja, den första som man tänker på är ju Nimrod förresten. Förresten, såklart menar jag. Han är duktig, vi måste se till att hantera hans pick and roll när vi byter ut på honom. Och alla måste vara på samma sida och hjälpas åt. Det verkar som att det blir nästan till fullsatt och vi ska dela ut 300 000 till Barncancerfonden också. Det blir riktigt folkfest, vad är det för tankar kring det? Det är underbart, precis som förra året så kan vi ge pengar till Barncancerfonden. Det ska bli otroligt och vi hoppas att det blir en riktigt bra inramning här i Luleå Energi Arena. Och det ska bli jävligt roligt. Det här är den sista matchen innan det är ett kortare juluppehåll i SBL. Hur viktigt är det att gå ut med en skön känsla och få en seger här då? Nej, det skulle vara riktigt skönt. Vi pratade om det efter Norrköpingsmatchen att vi har en chans att få ta lite revansch här och gå in i julbreaket med en vinst istället. Så det skulle vara otroligt skönt. Tack.